köpa och sen ge tillbaka det som blev över. Svärd, är det bättre 16-34? Jag har 14, ja det duger så. Nej, jag tar inte svärd utan jag tar skor, ska jag ta det kanske. Kostar 8. Jo, jag tar det. Jag kan köpa 2 skor till mig. Får jag köpa någonting till också? Vad? Byxorna. Men jag skulle också vilja köpa någonting. Okej, men här då. Jag har köpt skor åtminstone. Ingen nytt svärd? Nej, för det här är en svärd jag har så det duger. Tjärna. Jag ska köpa mat däremot. Jag ska köpa skor eller hjälm till oss båda. Hjälm har jag. Bra. Jag skulle behöva byxor, det är det enda jag skulle behöva. Men byxor är dyra. Vad har du för hjälm då? Ja, det är den här som jag köpt här borta. Ja, just det. På det där blocket. Men skorna? Ska jag köpa ett par skor till oss? Jag har köpt skoren. Då så sparar jag faktiskt. Har du köpt skor till dig då? Ja, men jag tycker att det är ganska bra 4 arm och skidor. Lide, kolla på min den här hjälmen som jag slänger till dig nu. Kolla på den. Taggar trä. Det där att man blir slagen om man slår det. Ja, men se vad mycket bra. Alltså den har massa skit. Massa saker. Men vi drar tillbaks. Och jäkling, nu blir det lite... Ja, bra armor. Så. Och jäklar, nu hackar det. Varför gör det? Betyder att det är något som jobbar nu, tror jag. Åh, jäklar. Ja, här ska vi gå land. Lille. Jag vet. Du står börnar på stället. Skitsamma, jag tror att du går efter mig. Jag klarar hacka. Jaha, nu förstår jag. So you think you can enter my... Vad hjälp? Vad hände? Var tog vi? Är vi i fängelse? Dö. Oh, jag kunde höga klicka på. How does it feel to be trapped and powerless? Let me out. Men suck, vad dålig trade han hade. 3 stycken keycards så fick man lederbyxor. Vilken dålig trade, gubbe du. Ja, där kommer han, där han. Take that. Boop, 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 boop. Jag klarar hackar. Inte för mig. Nej, men jag filmar också. Jag vet inte vad det är. Nej! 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 Oh, that son of a... Oh, shit. Nu är han död. Död i... Aj. Jag måste göra till just det. Nu, du kan dö för att du dödade vår vän. Here you go. Nu fick jag förfassan. Nej, vad händer nu? Mes. Enough. Vilken mes? Full powers. Åh, hjälp! Vad fan säger... Nej, men inte mitt där. Skjut med pilbåge på honom lite. Gör det. Jag har klar laggar. Varför gör det? Det laggar otroligt för mig. Jag sitter ju fan på. Oh god. Ja, nu fick jag. Nej. Alltså shit. Slå på honom!
Slå på handleden. Ja, du fick. Oh, tur. Men alltså, jag hatar när den laggar. Varför gör du det? Espen. När jag stoppar inspelningen kommer du tillbaka när det slutar lagga, typ. Nu slutar det. Och jag fick nedduscharna. Jag är hit, ska jag sätta den. Oh! Du står inuti väggen för mig. Vad var det i kistan? Men jag tror att de har fixat så mycket med det här kommandoblock, så det är kanske därför det. Här har du nya skor om du vill. Och byxor som jag äntligen fick. Nu fick jag äntligen bättre byxor. Vill du inte ha den här då? Vilka? Ja, den kan jag också ta. Jag har en sån redan, men ja, okej. Ja, jag har också. Men ta skorna. De är kanske bättre än de du har nu. För det är diamondskor och så vidare. Men det har jag. Jag har exakt samma. Vad är det där då? Och pilbågen verkar 60 till 30 har jag, men jag vet inte, jag måste jämföra dem. Ja, var tror du vägen? Jag tror när jag måste jämföra dem. Så. Nu. Ja, så. Nu. Jag tror att jag tar pilbågen. Sätter min gamla pilbåge dit. Så. Jaha. Vänta, jag måste läsa. Ska vi dyka? Vänta, nej. Jag ska läsa här. Det är en trappa här, Lide. Bring back extra... Vänta, jag ska kolla vad vi ska göra nu. Men det gick en trappa här, Lide. Humans is protected better than expected. A giant inhabits the fire levels of humans real and does not welcome any fine and defeat Corner Keeper. Vi ska besegra en jätte, Joel. Ja, men vad nej. Jo. Ja, det är en sån där stor enorm zombie säkert. Just det. Jag tror att han är här nere. Oh shit. Någonstans. Oh shit. Jaha, du var före mig. Tänk bara, vart tog du vägen? Du går inuti väggen. Okay. Ja, möjligt. Dör din fjolla. Så. Dör du också. Mer. Han droppar svärd. Ja, men jag behöver inte. Ah, shit. Jag fick det. I have a powerful sword. Jag har också bra svärd. Jag måste kolla en sak. Där nere är det, tror jag. Det är fint. Det är något där. Alltså, jag hatar sådana här ställen med massa lava. Jag har lärt dig. Som 17 nu. Det är något som kommer hända snart, för det är kommandoblock. Du laggar framför mig. Ja, för nu... Det eller så är det för att det är så mycket lava och sånt. Nej, det är... Tjena, kompisar! Så. Är du segdöd? Tack. Så kommer du igen nu, bara manglar. Eller mangelapan. Där då han. Och jag fick en hjälm av han. Vill du ha en bättre hjälm, Lide? Ja. Den hade jag. Hade den en enchantad? För jag tror att den där var enchantad. Och jag hade. Oh shit. Lite parkour hardcore. Shit. Och där är heaven shop. Dracker som fasen. Aj, jag var nere i lava. Jag vet inte varför gör du det? Heaven shop. Heaven shopen räddar mig. Jag måste försöka ta mig förbi henne. Nej, inte du. Här du ska du. Jag ser, kom. Nu slutar jag lagga. Ja, det är något där. Nej, vänta. Nej, nu laggar jag mig. Jag är heaven shop och studerar. Jag tror kanske att det är dags att börja avsluta avsnittet här. Jag tror att den börjar bli... Alltså, det är det monster och fan där om du klickar på knappen. Ja, men vi går dit då. 1, 2, kör. Det finns ingen här. Men när man går runt knuten här så borde det komma. För när jag gick här så var boom, kom då. Nu lagar det lite för du står börna på stället och där uppe en jävel. Men lagar det inga. Det är skelett som skjuter brinnande pilar mot oss. Men det här, säger du det? Jaha, du var bredvid. Du är ditt fan. Fick vi en pilbåge? Nej.
Alltså, för... Oho. Det är jätten! Ser du där borta? Ja. Oh. Det, ja, det är den där andra. Du vet, alltså, du vet den här, vad heter den? Trailern. Nu fick jag massa bra grejer. Oh shit! Du fick massa bra grejer på det, just så, ja. Oh shit! Men vad alla är störda här, alltså. De är ju så irriterande. Är det här kastrycks jag har på mig? Jag ska kolla. Lille, ska vi kolla? Vad? Om det här är kastryck. Jag har två såna här. Men du kan ju läsa, alltså den där berserking. Ja. Skinn som är två styrka, två motståndarkraft, två hastighet. För den där healing potionen som jag har haft, de har varit kast, men det har ingen stått kast. Kom nu, så tar vi dem. Jag tar dem. Aj. Jaha. Nej, men så spanas jag här borta. Jag brinner. Jag kommer springande. Ja, nu dör jag. Epic. Burnout, just about. Burnout, just about. TP make your armor. Vänta. Stod. Jaha, is not broken. Oh my god. Han sitter fast. Riktigt bra jobb har han gjort. Herregud. Han pixel, han liksom äger sönder liksom. Det här är ju otroligt snyggt. Ja, men han är liksom pro i Minecraft. Han är bättre än Notch. Nej. Ja, men han kanske får att göra sånt här då. Men... Ska vi slåss mot den där? Fy, vad ful han är. Men ändå cool. Men ful. Han är både ful och frän och så vidare. Kör vi. Peep you. Shit. Hej. Tjena. Är det en drake som har dött där borta? No, det är ju inte Hero's Lair. Without my permission. Vi bara kände för det, alltså. Typ, shoot i targets. Aj! Jag såg inte att det var ett hål där! Så du är ju... Vad ska vi göra? Vi ska skjuta de där sakerna som är... Aj. På hans armar. Det händer inget, jag skjuter så... Aha. Jag träffar skitmycket hittills. Därför. Men det är laggat typ. Jag ramlade i lavan. Nej. Nästan alltid nu träffat. Inte på andra sidan. Oh god, jag har hunnit kvar. Nu bara den där uppe. Nej, vad är det för mag? Ja, men nej, en sån här bäver. Yes! Jag sköt han i huvudet! Ingen mer. Right arm. Va? Oh shit. Vi måste skjuta. Skjut. Bra. Oh my god! Nej! Jag står här nere i lavan och försöker skjuta på den där knappen. Alltså, att man bara missar! Det är ju sinnessjukt. Men dör av fetton! Jag träffar den precis när jag dog. Oh god! Men come on! Hans arm dog! Oh, man left arm!
fasen.